Hej och välkomna tillbaka till Mulla Survival. Kom igen. Kom igen, jag behöver kött om jag ska kunna överleva. Så. Så, ni har följt med hunger också. Eller följt med, säg inte hungrig. Jag tar båda våra sängar och craftnäblet och ugnen så dit, så vi kan sveta upp dem lite. Det tar väldigt lång tid. Okej, jag kommer. Hur fick du material till stegen? Ja. Åh, nej fan också. Jag är så van i min survival-värld. Ja, no shit, jag nybörjade. Vet du vad som vore extremt elakt? Att jag faller ner och dör nu. När jag är faktiskt tagit mig till level 2 också. Och så du bara, vad händer Ludvig? Du bara, jag väntar, kör en Isak. Dra en Isak rakt av där. Ja, men det får han, då får han väl dampa och stämma mig. Nej, just det. Jag hittar en kolreserv. Nu bryter vi lite kol, va? Vadå? Hur fan ska jag ta mig upp hit igen? Ja då, ja. Ugnen försvann tyvärr bara. Jag visste inte vad som hände. Lite kolblagningar. Ja. Ja. Jaha. Det visste inte jag. Tog du kolen? Ja, fan. Det här är farligt arbete. Jag står på en kant till en klippa och gör det här. Men jag hugger inte dit allting. Jag måste byta loss kolen. Alkohol. Nej, alkohol. Inte alkohol, alkohol. Så. Nu har vi kol så vi klarar oss i alla fall. Oh shit. Visst, kan zombies som spelar klättra upp för stegar? Dammit.
Så vi satte dit den, vi satte dit en ugn också här uppe. Ja. Jag ser ju det så bygger för alla håll. Det här är inte pedo, det lät inte pedo på något sätt. Jag har lite godis. Nej då. Du, jag kommer ner, jag kommer ner. Vänta, jag ska bara göra en grej. Men jag ska bara sätta ut, jag ska bara sätta ut två på våra sängar här. Vad kan vi behöva gråsten sen till? Sten. För jag håller just nu på att hacka ut det berget. Shit. Oh shit. Sorry. Vad är det här? Så. Vi har 14 stenar. Ska jag göra om dem till normala murstenar eller? Nej. Har du? Hur, vilken är man går till då? Jag kan inte hitta någon kista. Vad där? Va? Jag behöver... Ja, jag saknar lite träplankor. Vänta. Jag har bara... Jag har 6-8 träplankor. Jag behöver en till träplanka. Jag inte hade någon. Då gör vi så här då. Jag hugger i taket. Men vänta, det är det jag löste. Så. Nej, det har jag inte. Jag är inte fuckade huset. Jag har inte gjort det här, jag har inte fucked up. Men det är jag som har byggt det där, så jag vet inte vad jag ska göra längre. Vänta, så. Fan också. Vänta. Jag har inte, ja. Alltså vi måste gå och hämta med träplankor. Let's go. Utan, alltså, men ja, vi har ingen trä kvar alls, vi har använt allt i huset. Oh shit, vilket kol. En dörr. Smart. Här har vi lite trä. Jag kuttade dig, Jesper. Jag fick ett äpple. Är det här en naturlig grotta? Det här är en grotta, Ludde. Då har vi också närgång till en grotta också, då blir det jättebra, så kan vi väl... Okej, det här var ingen grotta då. Men... fan, ska vi tas upp då?
Men jag vet inte vad jag fuckade. Här, det här är det säkert. Sätt den uppe i huset så. Men där ser man det härifrån. Ja, man ser bara en stor. Jag sätter äpplet i kistan och sen blir mat. Kistan. Vad gör du? Jag bara lämnar allting i kistan, alltså lite mat och lite byggmaterial. Jag har en yxa, jag har en träka och jag har ett träsvärd. Jag ska göra trä, jag ska göra ett stensvärd också. Det ser alltid, det är alltid fuckat ut. Så, vänta. Jag lämnar stensvärd i kistan åt dig också. Det här kanske inte är värst intressant för er som kollar på det här, men man måste ju bygga för att överleva det när man kör på survival mode, så. Alltså vi har ju alltid tillgång till kol i alla fall. Har du bug? Varför går vi inte och undersöker den där grottan? Det kanske vi inte ska göra, vart är bug då? Varför ska du döda dem för? Men borde... Men... Nej, jag tänker inte. Vad gör du? Jag bara behöver fjärde till att fråga. Behöver vi obsidian eller? Behöver bara skaffa en hink och sen en klappen. Men jag tänkte obsidian, att man gör det, för att det stod att man får obsidian om vatten under ett lavablock. Det vet jag. Jag vet det, man tackar till obsidian, det vet jag. Vårt hus är inte... Ludvig, vänta, vi gör glas och gör ett fönster också. Vänta. This is for... Fuck you. Ett slag så dog skelettet. Nu är ett ben också. Så nu kan vi skaffa en hund. Eller vi behöver typ två ben skaffa en hund. Så. Nio ben för en hund. Ibland, okej. Men hur gör vi glas då? Bra, sätt dem på